Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Snabb start från favoriten nummer 5, Denarius. Denarius nummer 5 till ledning före nummer 3, Rampant, och 4, Mysterious Lucifer. Markförlust för 2, Il Forte. Nummer 5, Denarius, leder före nummer 3, Rampant. Sedan är det 4, Mysterious Lucifer. Lite längre ned finns ett Cassiel Font, 6 Vicarius och så lucka till 2 Il Forte. 500 meter, en 12,1. Det är 1500 meter kvar till mål och det är nummer 5, Denarius, som leder före nummer 3, Rampant, och 4, Mysterious Lucifer. Som fjärde nummer 1, Cassiel Font. Som femte, 6 Vicarius. Och så avslutar nummer 2, Il Forte. Storfavoriten nummer 5, Denarius, är i ledning före 3, Rampant. Hästarna ska strax upp till passering 1000 meter. Som då har öppnats efter 1:15,9. Då börjar vi sista varvet. Nummer 5, Denarius, leder före nummer 3, Rampant, 4, Mysterious Lucifer, 1, Cassiel Font, 6, Vicarius och 2, Il Forte. Ut då i andra spår. Nummer 4, Mysterious Lucifer. Som snabbt kommer upp utvändigt 5, Denarius. Där bakom då 3, Rampant och 1, Cassiel Font. Femte häst 6, Vicarius. Avslutar ju 2, Il Forte. 550 meter till mål. 5, Denarius, före 4, Mysterious Lucifer. Tredje häst sedan 1, Cassiel Font, invändigt där 3, Rampant, femte häst 6, Vicarius. Men det är nummer 5, Denarius, som leder. Längden före 4, Mysterious Lucifer och 1, Cassiel Font, när det snart bara är 300 meter kvar. På väg in på upploppet, nummer 5, storfavoriten Denarius. Någon längd före 4, Mysterious Lucifer och 1, Cassiel Font. 5, Denarius, några längder före 1, Cassiel Font. På väg mot segern, nummer 5, Denarius.